Ja, ni har ju både fotboll och traditionella sporter, men även en hel del nya som kinball och här bakom speedminton. Hur kommer det sig? Det är för att många barn, bland annat här i stan, inte kanske är så vana, trivs med de vanliga sporterna. Fotboll, innebandy, tennis, allt vad det kan vara. En del gillar att testa nya sporter som parkour som vi har på läget, speedminton, kinball. Så det är så att alla får hitta någon sport som man trivs med. Vi har ju mer än tidigare sporter så att alla får hitta någonting. Okej, nu har ni testat på lite speedminton. Hur tycker ni att det verkar? Det verkar kul. Ja, jättekul. Har ni testat det förut? Nej. Vad har ni testat förut då? Badminton och tennis som liknande. Tennis och badminton har jag testat. Men jag har spelat ganska mycket pingis på skolan. Tror du att intresset för de här nya sporterna kommer att öka då, så att fler och fler börjar utöva dem? Jag tror verkligen. Parkour har redan blivit väldigt stort i Sverige och utomlands är det ännu större. Speedminton och kinball är så pass roliga sporter och ändå lätt att utöva. Så det tror jag verkligen.